Tjo alla glada på kanal. Jag tänkte jag skulle bråka lite grann med en såg idag. Kände på den här mumman igår. Då gick hon ungefär ett varv. Knappt. Sen blev det stumt. Tog mig en öl. Funderade inte så jävla mycket mer på det. För jag menar det kan vara vad fan som helst. Kan vara som Tobias sa. Eller skrev. Det. Tändspolen. Mm. Tror det jag om. Svänger ju det. Ja, ska inte hålla det på halster. Men det är inte ofta man ser de här problemen. Nej. Jag fattas någonting där va? Vad tror ni den sitter någonstans? Ska jag tala om för er? Här. På toppen av cylindern. Där. Jag fick gå in med fiberkamera för att titta. Så att de här 2054-erna, de är inte så jävla kul, ska ni veta. De är nämligen skruvad nerifrån och limmad. Så att det blir lite jobb med det där. Tvätta rent, krångla, jävlas, ha sig. Men om jag inte på något mirakulöst sätt kan få löst den jäveln ändå. Tror inte. Hoppas kan man alltid göra. Shit happens. Det är lösbart. Man kan grina och göra sig av annat. Vi kör på det. Trevlig kväll på er. Tjo.